Herren välsignar dig och beskyddar dig. Varje söndag i gudstjänst världen över uttalas välsignelsen. Och den vill jag uttala över dig nu. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Välsignelsen är ingen magisk formel, men den säger något till oss om hur den Gud är och vad Gud vill oss. Gud vill välsigna. Alltså vill Gud oss väl. Och det kan ju vi tycka låter ganska självklart. Men i religioner där man tror eller har trott på många gudar, så är det långt ifrån alla gudar som är goda. Till exempel i den romerska och grekiska gudavärlden finns det också gudar som är nyckfulla, som klär ut sig för att lura människor och som ser på människorna som sina lekbollar. I den kristna tron finns bara en Gud, och denne Gud är god och vill oss väl. Gud vill välsigna oss. Gud vill också bevara oss eller beskydda oss ifrån det onda. Alltså kommer inte heller det onda ifrån Gud. Gud vill beskydda oss ifrån det onda. Gud vill också ge oss av sin nåd och av sin frid. I välsignelsen så säger vi att Gud låter sitt ansikte lysa över oss. Ungefär som solen lyser över oss. Och jag tänker att det också är en fin bild som säger att Gud vill ge oss av sitt ljus och av sin värme. Nu när vårsolen tittar fram mer och mer, så hoppas jag att du kommer att kunna sitta där i solen med en kaffekopp, kanske mot en solvägg, och låta solen värma ditt ansikte. Och där kan både du och jag få påminna oss om att Gud också låter sitt ansikte lysa över oss. Och att Gud vänder sitt ansikte till oss. För att välsigna, bevara och för att ge oss av sin nåd och sin frid. Om detta ska Ella, Susanne och Nisse Liljedahl nu få sjunga. När de sjunger välsignelsen för oss.